allesammans, välkommen tillbaka till min kanal. Idag kör vi en liten vlogg. Jag har inte vloggat en enda gång sedan jag och Fredrik var på Zanzibar. På Zanzibar, det är en ö. I december. Och idag tänkte jag att ni skulle få följa med på min helt vanliga tråkiga måndag. Jag har inga planer överhuvudtaget. Utan jag ska typ städa, diska. Ni får hänga med helt enkelt, det blir askul. I promise you. Så jag sitter just nu, svarar på kommentarer, svarar på min mail. Jag redigerade ett litet utkast lite fort här, det första jag gjorde på morgonen innan hundpromenaden. För att det hade blivit ett litet fel som jag var tvungen att korrigera. Och klockan är väldigt tidigt för att vara mig. Klockan är 08:30. Och som sagt, jag var ute på och kissade lite så. Jag går Woven och Woven har redan gått och lagt sig igen. Så det tyder lite på vilken typ av måndag det är i det här hemmet. Men ni får hänga med idag helt enkelt. Nu tänkte jag att jag skulle göra min morgonhudvårdsrutin. Klä på mig, göra mig lite fräsch, äta frukost. Så jag kommer igång för den här dagen. Men den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lövengrip. Och ni vet säkert det vid det här laget. Jag har pratat väldigt mycket om Lövengrip för jag har helt förälskat mig i märket. Alltså, de har vunnit årsfavoriter bland annat för deras cleansing oil. Och jag har testat hela deras clean och calm serie. Och det är en återfuktande och barriärbyggande serie som jag tycker passar de flesta människor. Men den produkten som jag absolut är mest imponerad över i hela den här serien är rengöringen av alla dess slag. Men alltså, jag trodde aldrig att jag skulle säga det här, men micellärvattnet är helt fantastiskt. Det här är en av deras absolut nyaste saker som de har släppt. Och jag har fått testa den här i flera månader, liksom utan några strings liksom. Jag har bara fått testa dem innan de släpptes. Alltså jag är så imponerad. Det här är både en rengöring och en återfuktande produkt. Jag älskar att använda den här på morgonen eller när jag är alldeles för trött på kvällen. Ni vet att jag älskar en dubbelrengöring, alltså en oljebaserad rengöring. Och Lövengrip har ju en jättetrevlig cleansing oil som vann årsfavorit 2021 bland annat. Som jag absolut älskar. Men det här micellärvattnet har varit en dröm alla mina latdagar. Så det ska jag definitivt använda. Och deras facial cleanser har jag också pratat om jättemycket på senaste. Den här är så bra, den här är typ slut. Så jag ska definitivt ta vara på erbjudandet som ni har då. Här nedanför så finns det en länk och på den länken så är det 25% på alla Lövengrips produkter. Och det är riktigt, riktigt bra. Så jag kommer lämna en länk här nedanför, så jag hoppas att ni är taggade på att testa. Men nu ska jag då göra min hudvårdsrutin. Och då kan jag prata lite grann om mina favoriter. Jag kan prata både morgonvarianten nu och kvällsvarianten innan vi går och lägger oss ikväll. Men jag har alltid såna här återanvändningsbara bomullspads om jag använder en sån här produkt. När jag använder typ ett ansiktsvatten så klappar jag in det i huden utan någon sån här, vad ska man säga, utan någon pad. Men nu kör jag i alla fall med micellärvattnet över hela huden för att typ rengöra lite grann efter natten. Och många micellärvatten lämnas som en hinna eller som en ja men typ det känns inte rent, det känns bara som att man har liksom dragit lite liksom tvålvatten över ansiktet. Så är inte den här. Den här är så uppfriskande och så härlig och gör att porer ser mindre ut. Och jag har ju väldigt lite ut, alltså mina porer är inte speciellt stora eftersom jag är torr. Men jag älskar hur den här känns på huden. Och den här är en typ av produkt som jag älskar att använda på morgonen när jag kanske känner mig lite för torr och stram för att tvätta ansiktet. Och jag känner, använder den ofta på kvällarna, antingen för att ta bort typ väldigt mycket, typ om jag har mycket ögonsmink innan jag går in eller glitter eller något sånt. Eller om jag inte orkar. Ibland så är jag en helt vanlig dödlig person som sitter i soffan och bara, alltså jag kan inte tvätta mitt ansikte. Men jag kan ju inte heller gå och lägga mig med 6 kilo smink liksom. Så jag tvättar inte ansiktet något mer än så på morgonen. Och det har funkat jättebra för mig. Och sen kör jag deras facial mist. Det här är typ som en toner och facial mist i ett. Och den är superfin. Jag har också en sån här framme vid datorn som jag har använt jättemycket, som jag tycker jättemycket om. Tonersteget, superfin mist, superhärlig. Jag brukar klappa in den lite grann. Perfekt också att huden är lite fuktig innan man går in med serumet. Och det här är då serumet, det är The Serum Facial Serum. Och den är lugnande, återfuktande, sjukt härlig konsistens. Och den här är jag precis tagit slut på, så det här är en ny och fräsch flaska. Och kom ihåg att inte låta pipetten röra era ansikten, hörni gullungar. Det som jag tycker är så kul med Lövengrip är att det märks att de verkligen senaste åren har steppat upp sitt game. Jag har ju pratat om det förut, jag älskar deras
gröna shampoo balsam. Det är helt fantastiskt. Och jag har verkligen tyckt om de nya röda volume också. Men de här sticken i gröna är magnifik. Det här serumet är lite flötigt eller vad man ska säga. Och jag älskar det. Sen kör jag lite ögonkräm. Och den här ögonkrämen älskar jag mest dagtid. Super återfuktande. Och sitter skitfin under smink. Alla ni som vill ha en uppljusande ögonkräm. Som sitter fint under smink och återfuktar under dagen. Så att dina fina linjer inte syns lika mycket och så. Då är den här jättebra. Den heter Eyelighter. Och det står att den ska vara både lätt på huden och lugnande. Givetvis det är alla de här produkterna. Och ska hjälpa till att ljusa upp ögonområdet. Så att inte mörka ringar syns. Och det tycker jag verkligen att den gör. Den är skitbra. Det här är verkligen en av Löwengrips absolut bästa produkter. Kommer använda så himla länge framöver. Den här är också nästan slut. Det här är en airless pumpkräm. Alltså den man kommer få ut allting ur den här. Det är deras facial cream. Long lasting hydration. Återigen här. Återfuktande, lugnande etc. Och det är ju typ det här vi behöver på vinterhalvåret. Oavsett vilken hudtyp du har. Men jag älskar i alla fall det här. Jag kan inte säga det nog. Jag är så himla imponerad. De är fina under smink. Känns jättebra. Tillräckligt för min torra hud. Men jag har också haft kompisar som har köpt efter vi har pratat om de här produkterna de senaste månaderna. Som verkligen, verkligen tycker om dem. Trots att de har en mer oljig hudtyp. Och jag går här. Jag går inte upp till ögonområdet för där har jag lagt eye creamen. Så, jag visar er några fler produkter ikväll när jag gör min kvällsrutin. Men alltså facial cleansen är crazy, alltså jag kan inte prata nog om den här. Och det har ni hört, det måste ni ha hört om ni har tittat på kanalen. Jag älskar den här, den är så jävla bra. Nu ska jag gå och klä på mig. För jag kan inte gå runt i morgonrock hela dagen. Fast det är ju typ det jag gör annars, måste jag säga. Okej, okay, jag tror inte att jag har sagt det än. Men i helgen som var, idag är det alltså måndag. Så har min lillebror, som är 10 år yngre än mig, och hans nya flickvän Nadja varit hos mig. Min lillebror heter Simon. Och de har varit hos mig i helgen och det har varit jättekul. Men ett, jag ligger väldigt mycket efter med mitt liv. Och två, det är ganska stökigt här hemma. Så att som vanligt när jag vloggar så kommer ni mest att se mig städa. Men ni tycker alltid att det är nice. Det jag skulle säga då i alla fall är, vi var på stan en snabbis i lördags, tror jag. Och då köpte jag 2 stycken koftor. Jag tror jag ska ha en av dem på mig när, alltså först nu så ska jag äta frukost och så. Men det här är en grön, pastellgrön, lite tunnare stickad tröja ifrån Lager 157. Den kostade 150 spänn. Sen köpte jag den här på BikBok faktiskt. Jag kan typ inte ha något där inne, men den här var så gosig. Det är en kropptopp teddy i ljusblått, skitfin. Så jag ska definitivt ha någon av dem på mig sen. Men nu har jag bara tagit på mig en svart, skön klänning. Jag ska ta lite deodorant. Den är för övrigt asbra också ifrån Löwengrip, den gröna deodoranten. Men jag har ingen sån hemma just nu. Det borde jag kanske beställa på erbjudandet. All information om det erbjudandet för övrigt med Löwengrip är står nere i beskrivningen. Om ni hade några frågor om det. Parfym också. Kanske. Jag tar båda koftorna med mig ifrån sovrummet. Här inne är det inte så stökigt, för det har inte varit. Jag har inte bäddat och så. Jag är inte typen, hörni. Som bäddar och håller på. Jag släckte lampan, ja det gjorde jag. Hunden är här. Han är... Oj vad stökigt var henne. Där sitter han. I mammas stol. Men nu ska vi äta frukost. Oh! Alltså i fredags, ni vet att jag älskar att spela tv och dataspel. Har alltid gjort i hela mitt liv. Men det, alltså jag jobbar ju väldigt, väldigt mycket. Och jag har ju, du vet man är vuxen och man har ett liv och du vet sådär. Men, ett av mina absoluta favoritspel i hela världen på PS4 har det varit då. Men vi har ju PS5 nu. Det är Horizon. Och i måndags, i fredags så släpptes Horizon 2, Forbidden West. Och jag har installerat det. Skulle spela igår kväll, men var så jävlens trött. Så det blev inget med det. Så jag ska försöka hinna spela lite idag. Vi får se. Nu, frukost. Okej, så här i köket var det inte jättestökigt för att vara mig, ska jag säga. Här kommer en liten hund. Hallå. Men jag ska plocka undan det här innan jag äter frukost, tänkte jag. Så tillåt mig att göra det.
Så, nu är köket, det är lite sopor där och lite återvinning, det ska jag gå med sen. Så är det, nu ska jag äta frukost. Nu har jag ätit mina två ganska torra ostmackor. Det var allt jag pallade hålla på med idag. Jag fick precis ett sms att mitt Skims-paket, ni vet Skims är ju Kim Kardashians typ shapewear-märke. De har ju massa mer än shapewear, men. Och där har jag beställt ifrån och tänkte göra en video. Och givetvis för att jag verkligen ville testa ett speciellt sätt ifrån Skims, det kommer jag prata mer om i den videon. Men de har redan kommit, jag beställde det typ torsdags, tror jag. Och det har redan kommit, vilket gör mig, eller det är på väg då, det kommer levereras idag till dörren. Vilket gör mig super exciting. Så jag får se, jag kanske spelar in den idag, det beror lite på vad dagen ge med på. Jag vill göra någonting kul kanske för vloggen, eller så vill jag kanske inte det. Ni vill bara se mitt vanliga liv ändå, eller? Jag vet inte, det här är ju det svåra med vloggar. Att man inte vet vad ni vill, hörni. Men vi brukar gilla vloggar, så vi kör på det. Nu ska jag berätta någonting annat också, som jag tror är en ganska stor chock för många av er, speciellt de som kanske känner mig i verkligheten, vilket är ganska många här. Jag och Fredrik vill ju flytta. Framförallt så är hela problemet med att vi bor ganska litet, speciellt i och med att jag jobbar, alltså hela den här grejen, nu ska vi se här. Alltså allt det här är ju i vårat vardagsrum liksom. Och det här är, this is it liksom, sen är det sovrummet och sen är det ingenting mer. Och i sovrummet får det inte plats någonting mer än sängen liksom. Och det är ingen hemlighet att jag ganska länge har pratat om att vi vill flytta till någonting större. Och för i juni 2019 blir det väl, alltså i juni nu så blir det 3 år. Då flyttade vi till Göteborg, ganska spontant, vi ville göra någonting annat, vi ville lämna Kalmar lite, se någonting annat. Nu tror jag och Fredrik kommer flytta tillbaka till Kalmar. Vi har diskuterat det här ganska länge, ska vi flytta till Stockholm, ska vi flytta till, vad ska vi göra liksom? Stockholm mycket då på grund av att jag jobbar med det jag gör och att det skulle hjälpa att bo i Stockholm. Men jag och Fredrik har insett att, med tanke på hur svårt vi har varit att hitta någonting, en lägenhet, en hyresrätt i Göteborg, så är inte Stockholm lättare direkt. Så jag och Fredrik har verkligen diskuterat, för er som inte vet det så är Fredrik min fästman. Han är inte hemma nu för han är sjöman och jobbar. Men då har vi pratat väldigt mycket om vad som är det absolut viktigaste. Och just nu för oss så är att vi bor större väldigt viktigt för oss. Det tär väldigt mycket på att jobba hemma. När Fredrik är hemma så är Fredrik hemma hela tiden liksom. Jobba hemma och ha Fredrik hemma då är otroligt frustrerande, plus att mina grejer ligger överallt. Du vet, jag storstädade innan min lillebror kom innan helgen. Och det är liksom, det är grejer precis överallt. För att jag har, vi har ingen plats till någonting. Vi har ingen förvaring, vi har ingen plats, ingenting. Så vi tittar på lägenhet ordentligt i Kalmar. Och Kalmar är ju då, jag är uppvuxen utanför Kalmar. Fredrik har bott där 10 år innan vi blev tillsammans. Nej, inte 10 år kanske innan. Jo, typ 10 år innan vi blev tillsammans. Och ja, alltså, jag älskar Kalmar, det gör Fredrik också. Men vi flyttade för att vi ville testa någonting annat och vi är inte så sugna på det längre. Utan nu är vi sugna på att flytta hem. Och det betyder att vi tittar på lägenheter. Och nu om en liten stund här så kommer, jag har ringt på en lägenhet som vi har tittat på. Det är en 3. Och jag väntar på svar från mäklaren där. De hade visning igår. Det är i samma område. Om ni går tillbaka på gamla vloggar på min kanal så bodde vi i ett område som heter Norrudden i Kalmar förut. Och vi trivdes jättebra där. Och den bostadsrätten som vi bodde i då sålde vi ju då när vi flyttade från Kalmar. Men nu är vi sugna på att köpa en ny lägenhet i det området. Och det finns, det har kommit upp flera, sen vi började titta så har det kommit flera och sålt flera. Och nu ligger den uppe som vi är väldigt sugna på. Så jag väntar på svaret från mäklaren och ser ifall det blir så. Och då kanske vi flyttar till Kalmar snart. Jag vet inte, ingenting är bestämt, men vi är definitivt sugna på någonting annat nu med våra liv. Jag skulle gärna vilja ha en liten gräsmatta, men det kanske får komma lite längre fram i livet. Vi får se. Kolla min hund. Mm. Ibland så tror jag att han är en katt. Har du en katt där inne? Jag tycker det är läskigt att han ligger där uppe, för att den där, det är ju bara liksom soffkanten som skulle kunna ramla ner hur lätt som helst. Jag fick inte tag i mäklaren, jag blir bara så här, jag blir bara irriterad för att det här är ganska vanligt nu när vi har ringt och frågat ganska mycket på lägenheter och sånt. En del verkar liksom inte vara intresserad av att sälja. Och jag fattar att bostadsmarknaden är ganska, alltså det är lätt att sälja saker idag. Men det är liksom så här, fast, fuck you.
Jag blir ledsen. Så är det i alla fall. Nu tror jag att jag ska städa mitt vardagsrum så det är klart. Det ser så jävla mycket prylar framme alltså. Så jag tror att vi kör en speed cleaning här inne också. Klockan är 10 nu så jag har suttit här vid datorn, svarat på kommentarer, du vet såna här saker som man gör. Druckit snart upp min Celsius. Du är så gullig råtta. Okej, så det här är alltså före. Det är inte så stökigt, men still pretty stökigt alltså. Ligger prylar överallt. Tillåt mig att städa. Vi säger det lite, det är din favoritsysselsättning att städa ju. Ja. Det var jättesurt. Och hur gullig du är. Ja. Städa. Där är vi hund. Jag har plockat bort allt här. Det här är sånt som jag ska använda de närmaste dagarna. Jag plockade bort allting på mitt sminkbord. La det på sin plats. Återvinningen ska vi gå ner med alldeles strax. Det är inte så mycket här, lite bollar och så. Det här är det som jag ska hålla på med idag. Kläder och lite saker jag ska visa upp på Instagram och så. Ser ni det här? Och det är inte någonting på golvet där inne. Så är det, duktig va? Jag fick också tag på mäklaren. De hade haft visning igår på en av lägenheterna som vi var väldigt sugna på. Och ja, de hade haft visning igår och var, ja, de var nice. Eller alltså okej, jag pratade med mäklaren nyss också. Och en av den lägenheten som vi är mest sugna på hade de haft visning på igår. Det var ganska många som hade tittat på den, men ingen som hade lagt något bud än. Så det är ju frågan, som sagt, det där är ett område. Vi har ju bott i den bostadsrättsföreningen tidigare. Så antingen så kommer vi bara lägga ett bud och hoppas att vi får den. Eller så, ja, jag vet fan. Men det blir nog bra, tror jag. Ni ser ju inte mig i den här jävla spegeln, för jag har så mycket skit som hänger på den. Men nu ska jag och den här svinsura hunden gå ut och kissa lite, fast han inte vill det. Det är så dåligt väder ute, men vi ska ändå ge oss ut. Oj, så sur. My god. Kolla här vad som stod utanför vår dörr när jag kom tillbaka. Ser ni vad stor den är? Det är min Skims-beställning. Jag undrar om jag ska, jag klarar inte av att bära den här med en hand. Kolla vad stor den är. Jag undrar om jag ska palla och spela in den här idag. Då måste jag sminka mig, eller måste och måste, men då vill jag sminka mig. Måste jag säga. Nu var jag, eller jag skulle gå ner och lägga, vi har i källaren, återvinningsstation. Men Patrik som äger vårat hus som vi bor i, han sa att jag kunde ställa det, han sa att jag kunde ställa det uppe vid dörren, för att han skulle ändå ta det med sig när han åkte. Så jag slapp och bära ner det klart. Det var skönt att få bort återvinningen. Jag har ett nyckelskåp där. Alltså gud, jag kan typ inte förstå om vi ska flytta. Hur vi ska kunna ställa ur allting, jag vill ha så mycket plats ner. I'm so excited, nu är klockan snart lunch. Jag har ju HelloFresh och tänkte laga mat, men jag vet inte om jag orkar. Oj. Sir. Sir. Är maten slut? Maten är slut. Jag måste fylla på maten, hörni. Den här tröjan var otroligt skön och väldigt, väldigt fin. Men det är alldeles för varmt för att ha den inne. Det här är mina favorit snabbnudlar. Det här är, ja, spelar ingen roll. Jag brukar köpa den på våran lokala. Vi har den här vid Möllas Galleria, som är en lokal asiatisk butik. Och det här är snabbnudlar då. Och sen brukar vi köpa den här kimchin. Det är det här märket som heter Jonga. Jag kan inte svara på om det är
uttala så. Men den här är jättegod kimchi. Vi brukar oftast köpa kimchi färskt. För att här uppe så säljer de färsk kimchi. Eller kimchi, det här är också färsk för att den är ju här i bara. Men jag menar hemmagjord så att de liksom skopar så mycket man vill ha. Och den är så jävla god. Jag har inte testat att gjort egen kimchi. Vi skulle gjort det sist när vi var och handlade asiatiska grejer. Men jag har inte kommit hit än. Vi får väl se hur det blir. Okej, jag har inte torkat av bänken eller den här än, så den är lite skitig. Från när jag gjorde i ordning köket förut, men jag tänkte att jag gjorde det för jag trodde jag skulle laga mer avancerad lunch. Koka upp den så här ser de ut och den kommer i en cirkel så här. Och det här är kryddorna som ska vara i. Det är 2 paket kryddor i de här kimchi-nudlarna. En som är själva kryddor och en så är det lite kimchi-blad och så. Eller, ja, och den här lägger man i då. De ska koka i 5 minuter, men jag ska vänta på att den kokar upp. Och under tiden så ska jag skära upp kimchin och lägga i burken. Okej, så att vi hade köpt kimchi som redan var uppskuren. Och det är ingen skillnad, det är bara det att den är lite dyrare för att den är uppskuren. Men jag antar att den andra var slut, när, för det var Fredrik som var handlade sist. Så här ser den ut, och för er som inte vet vad det är så är det fermenterad kål. Med, ja, med massa kryddor i och så. Det är en koreansk, jag ville säga sallad, men det är ju bara, ja det är väl en sallad tecknet. Jag vet inte vad kraven är för en sallad. Så. Ser det här ut i nudlar och så kimchi. Vanligtvis brukar jag ha lite annat här på också, men jag hade inte så mycket hemma nu. Jag försöker att lära mig att äta med pinnar också, men jag har gaffel och sked om jag behöver det. Trocadero. Och jag tänkte att jag skulle spela en halvtimme på mitt nya Horizon 2. Okej, så istället för att spela som jag egentligen ville. Men jag tror att jag försöker att dundra på lite jobb nu, så kanske jag kan spela lite mer ikväll, lite senare och sen ta... sovmorgon imorgon, så gör vi. Så jag tänkte faktiskt göra i ordning håret nu och spela in den där skimsvideon. Det var ingenting som jag hade tänkt att göra, men jag ska nu göra det ändå. Jag håller på att titta på det är roligt tycker jag, hur man alltid är såna. Jag är i alla fall en sån person som tittar vissa serier om igen. Och det här är min platta. Och det här, nu startar jag HBO. Och nej, den är snart död, ser jag. Jag ska titta klart på avsnittet som jag började på vid lunchen nu då, med One Tree Hill håller jag på att titta på. Så det ska jag titta på medan jag lockar mitt hår, tänkte jag. Jag kommer använda min Remington. Och locka, jag sitter nu vid min sminkhörna. Det är så himla lite grejer här nu när jag städade undan. Det brukar alltid vara helt fullpackat här. Men vi börjar med att köra i lite torrschampo i håret. Det här är Living Proof torrschampo. Jag tror att jag har testat Lövengrip torrschampo. Jag satt precis och förberedde förut förresten när jag satt vid datorn och svarade på mejl. En liten kundkorg från Lövengrip i och med samarbetet då, som jag tänkte att jag kunde beställa. Alltså själv liksom på egen hand. Och jag kanske ska lägga till ett torrschampo. Jag älskar ju att testa. Harley. Han satt här under när jag sprider med torrschampo. Och testa det faktiskt. Men nu ska jag locka mitt hår och titta på ett avsnitt av One Trail. Glöm inte värmeskyddet. Hur viktigt som helst, hörni. Så är det. Jag ska berätta någonting annat för er också. Alltså den här vloggen skulle egentligen verkligen inte handla om det. Men vi la faktiskt för en liten stund sedan, när jag satte åt här, ett bud på en av lägenheterna i Kalmar. Det betyder inte att vi kommer få det. Jag vet inte riktigt hur långt vi är villiga att gå och så. Det har inte vi riktigt pratat om, utan vi har lagt ett bud i alla fall, vi får se. Och så jag är ju så fruktansvärt redo att flytta liksom. Alltså jag älskar Göteborg, vi har trivs jättebra här i Mölndal där vi bor. Det är ju liksom, vi sitter ihop med Göteborg, men det är en egen kommun. Och vi har trivs så himla bra här. Men, alltså priserna är så jävla galna och jag kan inte bo i en så här liten lägenhet mer nu, jag brände mig lite i örat. Nu när vi, när jag sen började jobba heltid, jag har jobbat heltid ett år snart hemma. Och jag klarar inte mer. Det är så, jag behöver mer plats alltså. Så jag behöver minst en 3. Så vi har lagt ett bud nu, jag försöker att inte härja upp mig för himla mycket. För om det inte blir någonting så blir jag så himla besviken och ledsen. Men ja, vi får ju se alltså. Jag hoppas att vi kan flytta i vår redan. Någon gång. Vi får se vad det blir utav det. Nu ska jag locka igenom hela det här. Stackars håret. Det brukar gå ganska fort när jag lockar det bara för att filma. Då behöver inte jag tänka på. Alltså när jag bara sitter så här och inte filmar det jag gör och ingenting. Då går det ganska fort att locka för att jag inte behöver hitta vinkel eller tänka på vad jag gör eller så. Så. Ja. Ska jag locka igenom hela håret.
Så, nu har jag lockat hela mitt hår. Jag satt tillbaka det lite grann för att jag inte ska pilla på luggen medan det kallnar. Alltså luggen kör jag ju alltid med en värmeborste nu för tiden. Alltså det är livet att bara kunna vända bort den. Alltså jag kan inte tala nog för det. Jag tror att det finns en video med vardags hårfrisyrer på kanalen om ni vill kika på den. Jag kan länka den här uppe i cardet. Men shit, jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag vet inte om jag snabbt ska sminka mig eller om jag ska passa på att filma någonting när jag ändå ska filma skins. Alltså klockan är faktiskt bara 13:27. Det känns som att det har gått en hel dag i den här vloggen. Samtidigt som det känns som inget alls. Vi gick upp ganska tidigt i morse så då fick vi mycket gjort liksom. Fortfarande skitdåligt väder här. Jag är fortfarande jättemätt. Harley ligger och sover nu. Och jag vill ju gärna öppna skims för att jag vill så gärna testa det. Men jag vill också att det ska bli en bra video. Och det är inte optimalt att sätta sig och filma när jag vloggar. Men I think perhaps I'll do it anyway. Jag bestämde mig bara för att köra på här. Så nu håller jag på att ta ut mina lockar lite grann. Och sen ska jag sminka mig och sen ska jag köra skims. Alltså, det här är ändå typ mitt liv. Att, alltså jag gör så mycket content på mina kanaler. Det vet ni ju om, ni är ju här. Du vet, jag kör min TikTok, jag lägger upp mellan 2 och 4 stycken TikToks om dagen. Jag lägger ut någonting på Instagram varje dag. Jag uppdaterar ju på stories varje dag. Och jag lägger ut minst 3 YouTube-videor i veckan. Och det gör ju att man måste spela in en hel del. Och jag känner mig ändå pigg och glad idag. För att jag har budat på lägenheten. Så jag hoppas typ att... jag inte får något dåligt svar här nu under tiden som jag sitter och filmar, det tror jag inte. Men jag ska spela in en testa nytt smink, den kommer väl här någon gång i veckan som kommer, gissar jag då. Men det ska bli superkul att spela in, så det gör jag nu. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Okej, jag sitter och filmar nu, jag ser helt galen ut för jag är i min sminkning. Men nu ringde precis mäklaren mig och sa att vi leder budgivningen på en lägenhet som vi verkligen, verkligen vill ha. Men vi trodde liksom att den skulle dra iväg så mycket att vi inte skulle kunna köpa den. Eller inte vilja köpa den, inte tycka att det är värt den prislappen. Men nu leder vi budgivningen. Och jag hade verkligen inte planerat att jag ens skulle prata om det här egentligen idag. Kanske förutom att jag typ bara skulle säga att vi planerar kanske att flytta från Göteborg. Men ingenting mer än så. Och nu sitter jag här i den här vloggen så kanske ni får veta att jag... kommer att flytta tillbaka till Kalmar. För att vi kanske får lägenheten. Fredrik ringde och bara. Jaha, vad kul att det går bra. Jag bara, ursäkta, är du inte mer nervevrakig? Han bara, nej, inte direkt. Jag bara, nej, skit i det då. Jag ska sätta på mig ett par lösögonfransar nu i alla fall. Jag har spelat in hälften som ni ser. Alltså jag är helt, jag vet inte hur jag ska kunna fortsätta filma. Eller vlogga eller vad som. Shit liksom. Tänk om vi kommer flytta. Alltså på den här lägenheten, den kommer vi få tillgång till i slutet av mars. Det är om en månad. Spännande, spännande. Men jag håller i alla fall på att sminka mig för fullt här. Och ja, det här blev en väldigt spännande vlogg. Tycker ni inte det? Klockan är ganska mycket nu. Jag har suttit här längre än vad jag trodde eftersom jag har hållit på med mäklaren samtidigt som jag håller på att sminka mig så. Men klockan är faktiskt redan 15:30. Harley ligger och sover, jag tänkte att det var dags att gå ut snart. Men han ligger och tvärsover så jag tror inte att han är intresserad av det. Plus att det är fortfarande ösregn utomhus. Det var ju typ bara sådär blött i luften när vi var ute sist, vid lunch. Eller precis innan lunch där. Då var det ju typ såhär, det regnade inte direkt men det var, man blev blöt när man gick, förstår ni vad jag menar? Och nu, jag håller på att sätta limmet om ni undrar vad jag gör. Och nu regnade. Så, I'm not super excited about that. Men jag ska sätta på de här små fransarna. Jag älskar för övrigt de här fransarna, de är så fina. Hela den här kollektionen är från Your Lashes. Alltså, det finns en blå, en lila och en rosa. De är så himla fina. Det är typ mina mest använda, tror jag. Åh, de här, om ni undrar vad jag har på mig, så är det Peter Thomas Roth. De är supertrevliga hittills. Vill jag like den? Hej igen, alltså det går fort dagarna alltså. Nu har jag filmat, så här blev looken och som sagt den videon kommer väl kanske nästa vecka eller så. Någon gång på kanalen. Men det var väldigt roligt att spela in den. Nu, anledningen till att jag spelade in den här från början var ju för att jag skulle testa skims. Men nu är jag trött
Och ni behöver ladda era batteri lite. Det hade jag ju kunnat göra under tiden givetvis som jag filmade. Men det tänkte inte jag på. Så jag tänker att jag sätter er på laddning nu. Och sen tar jag min lilla vovve och tvingar ut honom i regnet. Han kommer bli så arg på mig. Men han får ursäkta sig. Det är ändå svårt att gå med honom som är sur. Och er och vlogga någonting roligt ute. Så jag fortsätter vlogga när jag kommer in igen. He's gonna be so upset with me. Här fick vi ju gosar. Jo. Det var kallt ute tyckte Halisen. Jag gjorde allting för att mitt hår inte skulle bli förstört. Av all fukt ute. Men vi gick inte långt alltså. Harley vägrade. Och nu sitter vi bara och gosar lite. Mm. Så är det. Vi fick svar ifrån mäklare nyss. Så jag sprang in. Vi leder budgivningen just nu. Och ska prata med säljarna. Och de, vi kommer få ett svar ikväll. Om vi får lägenheten eller inte. Det här är det sjukaste i mitt liv. Jag vaknade i morse och tänkte, hoppas att det har kommit upp något bra nu. Och sitter nu här och leder budgivningen 8 timmar senare. I'm scared alltså. Men det kommer bli så bra. Sluta äta upp mammas fingrar. Mammas fingrar vill hon ha kvar. Ska jag gå och sätta oss kanske lite i soffan? Nej. Magisen har massor att göra. Jag skulle vilja möblera om lite nu. Så jag kan spela in Skims. Alltså jag dör. Ni kommer i alla fall få se mjukisättet som jag är mest taggad på. Vi ska se. He said, then corrected himself with Eloise. I'm going to be honest with you, because to be frank, I have neither the energy nor the patience for fancy romantic words or cleverly constructed stories. I need a wife. My children need a mother. I invited you here to see if you would be willing to assume such a role. And indeed, if you and I would suit. Which one? She whispered. He clenched his hands, his knuckles brushing the tablecloth. Okej, jag har förberett lite nu. Jag har öppnat paketet med Skims. I'm so excited alltså. Shit. Och jag har flyttat runt lite här. Jag hoppas att jag kan stå i hörnet och filma. För att jag har så mycket grejer överallt. Jag vet inte annars var jag ska filma någonstans. Så det tror jag blir bra. Men det är ju mest typ BH:ar och sånt. Så det ska väl förhoppningsvis gå hem. Nu har jag spelat in min Skims video. Och alltså det här var det sättet som jag köpte allting för. Det var liksom det här jag ville ha ursprungligen. Och det är så himla fint. Och det är så himla skönt. Så den videon kommer på min kanal. Om den inte redan är uppe. Ni får kika på min YouTube channel. Så min kompis Albin var här också jättesnabbt nyss och lämnade lite grejer och hämtade lite grejer. Men nu så börjar det bli dags för mat snart. Alltså den här dagen börjar rinna ifrån oss. Vad säger du, Holly? Vill du gosa med mamma? Är du busig? Så vi ska se vad den här resten av dagen tar oss. Om Holly får välja så ska vi sitta gosa nu. Men jag ska köra ett ryck till nu och det är ju ändå en full arbetsdag. Och jag har gjort asmycket idag nu som jag inte hade tänkt att jag skulle göra. Men nu ska jag definitivt svara på lite mejl och lite så. Sen ska jag faktiskt snart gå och tvätta av mig sminket. För att alltså klockan är ganska mycket nu. Klockan är 18:20 och jag är hungrig. Och ganska mycket jobb kvar. Ja, det kommer nog bli bra. Alltså de här är så sköna. Alltså det är helt sjukt. Jag sitter nu och svarar på lite mail. Och jag är ju tankspridd. Men jag vet inte vad. Jag ska tända ett ljus på det här. Alltså, ja, jag vet inte. Jag har den här igång nu. Eller jag har många ljus igång. Jag byter ut dem lite då och då. Men det här är i alla fall Yankee Candles Vanilla Lime. Som luktar så jävla gott. Jag ska dofta på den ikväll med. Sen imorgon så ska jag ta tillbaka min vanilla cupcake som jag, oj, ramlade ner. Som jag vanligtvis bara bränner när Fredrik är borta. För att han hatar den. Oj, vad ljuset blev konstigt. Han hatar den. Alltså det är helt sjukt att det fortfarande är ljust vid den här tiden. Det börjar dock att skymma nu, så det kommer vara mörkt snart. But I'm very excited. Jag ska sätta mig nu och svara på mail. Sen ska vi gå och ta bort sminket, hörni. Mm. Ibland kan man också tycka för övrigt att influencerjobb är lätt. Och det är det kanske. Beroende på att det är lättare än att vara läkare till exempel. Eller du vet så. Men jävlar vad saker tar tid. Alltså ni förstår inte hur många timmar i veckan som jag sitter och svarar på mail alltså. Shit. Det är unbelievable. Nu har jag satt upp håret och jag ska ta av dem här. Åh.
Och gud, är det inte det skönaste på hela dagen? Av med BH:n och av med lösögonfransarna. Då vet man att livet liksom är on fire. Nu tänker jag tvätta bort sminket då. Och som sagt, den här videon är ju i samarbete med Lövengrip. Så jag ska givetvis använda Lövengrips produkter på ansiktet idag. Och jag tänkte prata om min kvällsrutin. Med det sagt, glöm inte bort att kika på min Instagram. För att där tävlar jag ut en full rutin från Lövengrip till 3 stycken vinnare i mitt flöde. Så gå och kika på det, tycker jag. Jag kommer länka den tävlingen här nere. Och som sagt, glöm inte bort att det är 25% på alla Lövengrips produkter. Även alla de som jag inte visar här, utan Lövengrip överlag. Och den länken lägger jag också såklart här nere. Nu ska jag köra på. Jag är så himla trött. Allt jag vill nu är att ta av det här sminket. Hoppas att vi får lägenheten. Och sen gå och sätta mig och spela, beställa någon god mat och sätta mig och spela Horizon hela kvällen. Alltså jag skulle göra detta igår, men jag var ju så trött. Jag kommer i alla fall börja med micellärvattnet och jag, alltså, don't sleep on this. Alltså det här är så bra. Jag använder alltid återvinningsbara såna här cotton pads. Men alltså det här är så himla bra. Ni kommer inte tro era ögon. Jag tar alltid och sen så stänger jag ögat ordentligt. Jag tar alltid ordentligt, håller ordentligt mot ögat. Det behöver inte vara super mycket micellärvatten, men det viktigaste med ett micellärvatten, det är att man håller lite och kolla. Där är rubbet av. Inte det som är i mitt öga givetvis, för jag har ju stängt mitt öga. Och om ni undrar varför jag är lite röd, så är jag ett ganska naturligt röd. Kolla bara. Ganska, och nu tar jag bara försiktigt runt så här, det som liksom den har löst upp. Jag är naturligt väldigt röd och den här lila ögonskuggan ser ut att ha stinat lite. Någonting som jag tycker är lite svårt är när man har haft ögonskugga i ögat så här, eller har jag haft den. Då brukar jag bara försiktigt ta bort det. Det är viktigt att man tar bort även det sminket liksom. Den här är ju såklart, det går ju att använda igen, så jag bara blöter om den lite grann. Jag blöter den från det här hållet, men sen så kommer jag hålla den på andra sidan. Så jag vänder den här och håller mot ögat. Och vill man inte hålla på med micellärvatten så är ju cleansing oilen helt fantastisk ifrån Lövengrip. Men alltså, jag kan inte tala för det här fort hur mycket jag har tyckt om den här, kolla hela ögat, hur mycket jag har tyckt om den här micellärvattnet. Jag tycker att det är så bra, gör inte ett dugg ont i ögonen. Sen rekommenderar jag kanske inte att man ska peta i ögonen på det här sättet, men jag måste ju få ut sminket därifrån. Svider inte i ögonen, framförallt svider inte på mina eksem. Ni vet ju det, att jag har ganska mycket eksem här på locken. Svider inte på dem. Sen brukar jag bara ta den här försiktigt, ni ser att jag håller inget tryck här emot. Och tar bara bort resten utav mitt, ja men typ det översta lagret utav mitt smink. Så att den andra rengöringen verkligen kan göra sitt jobb. Det är så... Lipglosset sist. Det är så viktigt att man dubbelrengör huden. Och micellärvattnet är verkligen riktigt bra. Jag trodde aldrig att jag skulle bli så här kär i ett micellärvatten. Galet bra. Den slänger jag sedan i tvätten, just nu i mitt handfat. Sen så kommer jag gå in med rengöringen. Och det här är ju då facial cleansen. Om ni vill kan ni använda något typ av du vet, alltså en sån verktyg. Det kommer inte jag göra idag, jag känner inte för det. Den här är så himla nice, för den är som en gelé, men den är inte dugg uttorkande. Den luddrar också lite grann. När jag har masserat in den lite grann, då tar jag bara lite vatten i händerna. Så att den liksom aktiveras med vatten. Och tvättar ordentligt. Och nu ser jag till att jag får med överallt. Hela tiden. Glid över huden. Och var bara lätt på handen. Låt rengöringen göra sitt jobb. Inte med våld. Och även den här gör inte ett dugg ont på mina eksem. Eller i ögonen och så. Så som sagt, att jag är röd runt ögonen nu. Det är ett lite eksem och lite stain. Från ögonskuggan. Om ni inte vet vad en stain är, så är det liksom när huden är lite, lite röd. Det brukar försvinna på en dag eller två till. Jag som alltid har smink på mig, eller inte bryr mig, spelar ingen roll. Men det är i alla fall inte, alltså så hade inte spelat någon roll vilken rengöring jag använder. Sen kör jag facial misten, som är som sagt både återfuktande och, nu ska vi se, återfuktande och lugnande. Älskar misten, älskar att det är en sprayflaska, det är så mycket bekvämare än att slänga i händerna och så. Really, really like that one.
Sen så kan man också för övrigt mellan rengöringarna och ansiktsvattnet, det är inte en dagsdag för mig, exfoliera. Det här är deras facial scrub och det här är verkligen en djuprengörande scrub och den har struktur i sig, men det är inte typ skal eller så som kan skada ut det, utan det är en väldigt väldigt snäll scrub. Så ni som vill ha en mekanisk scrub, för det finns jättemånga av er där ute som vill det, använd den här, den är jättetrevlig och väldigt dryg. Men det, jag använder bara en sån här en eller två gånger i veckan och idag är inte en sån dag, så att jag skippar helt enkelt det. Medan huden är lite lite fuktig så kör jag serumet. Jag pratade om serumet morgonen. Jag brukar köra den både kväll och morgon. Väldigt återfuktande. Jag tar lite mer nattetid för att jag liksom vill att det ska gotta in sig. Väldigt väldigt återfuktande och också nästan lite, vad ska man säga, lite flötig. Det är väldigt gött i alla fall. Och man får väldigt härlig lyster utav den här. Och det kan vara bra att veta också att de här är fragrance free. Vilket är superhärligt. Jag är väldigt torr på mina lockis nu på grund av mina eksem. Så jag drar faktiskt serumet lite lite där också. Samma sak över mina läppar som är väldigt torra. Egentligen är ju inte läpphud någon skillnad mot ansiktshuden liksom. Så jag återfuktar även där. Oftast så kör jag också bara mest ögonkräm på morgonen. Men jag är så himla torr just nu. Så jag kör det även på kvällarna. Anledningen är för att den här är ju återfuktande och superhärlig under makeup och så. Men så här års behöver jag årstid, eller årstid, den här årstiden behöver jag återfuktning både kväll och morgon, inte bara när jag ska lägga på till exempel makeup. Och jag älskar att den här är bara så himla lätt och så himla, så himla gött. Jag älskar att de är parfymfria, jag kan inte släppa det nog. Och sen det sista jag gör varje natt, och det är den största skillnaden på min hud mot alla år av att testa saker, är att använda en nattmask på kvällarna istället för en nattkräm. Och det är helt enkelt för att jag upplever att nattmaskarna är fetare och härligare. Den här nattmasken är inte dunderfet. Det här är som sagt en serie som jag tycker skulle passa otroligt bra för typ alla. Kontrollerar och balanserar huden. Gör så att man inte blir oljig men återfuktar ordentligt. Det är definitivt tillräckligt för min torra hud. Men jag har också folk runt omkring mig som har fått testa och köpt hem och så. Och tycker att den är, inte är för fet trots att de är fetare i huden. Och jag gillar verkligen nattmasken. Den heter Hydrating Night Mask. Det finns också en mask till. Den här är nyast för mig. Jag fick nog här micellärvattnet och den här samtidigt. För micellärvattnet är ju väldigt nytt. Det här är City Living Facial Mask. Deep Cleansing och Hydration. Den här tycker jag jättemycket om. För den är både djuprengörande och återfuktande. Men det är en sån som jag brukar tvätta bort. Inte. Den här låter jag ju sitta hela vägen till imorgon bitti. Och sen kan ni titta om vloggen från början. Det är så min hud ser ut på morgonen när jag har använt produkterna en gång till. Men alltså jag tycker så mycket om de här produkterna. Och jag tycker definitivt att ni borde kika. De är väldigt prisvärda. Speciellt nu när det är 25%. Alltså micellärvatten tror jag kostar typ 120 spänn. Så att jag tycker definitivt att ni ska kika på det. Nu precis här när jag och Harley går så ringde mäklaren och sa att de hade fått ett bud till över oss. Så Fredrik håller på och gör en liten räkning på oss och ser vad vi vill lägga oss på. Alltså vad sista budet är för oss. Men tyvärr så tror jag inte att ni kommer att få se om jag får en ny lägenhet idag eller inte. Utan det kommer väl tyvärr att komma i en annan vlogg. Jag hade verkligen velat avsluta den här vloggen med oh my fucking god, vi fick den. Men kanske är det lika bra att det inte blir ett sånt avslut eftersom vi inte kommer kunna skriva på kontraktet idag. Men vi får väl se hur det blir. Nu ska jag och Harley fortsätta gå här en stund.